Hejsan och välkomna till Hovstallet. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag jobbar här som kavaljerskusk. Vid min sida så har jag min kollega Ann Tillman som arbetar vid Kungliga slottets publikavdelning. Och Ann kommer att ta hand om en chattfunktion där ni kan skicka in era frågor. Så Ann, berätta lite mer. Hur går det till? Ja, man kan ställa frågor då i realtid till oss i chatten. Så jag ska hålla koll på frågorna och sen så kommer jag ställa dem till Marcus när det behövs. Och ja vi kommer sitta kvar ett tag efteråt också, så om ni har några frågor som ni kommer på i efterhand så går det bra att ställa dem också i chatten. Mm. Ja, bra, så ska jag försöka svara på dem i alla fall. Ja, vi står här i vårt jättevackra fina ridhus i hjärtat av Hovstallet som ligger ett stenkast från Dramaten och Nybroplan mitt i centrala Stockholm. Och här har vi funnits sedan 1894 när man flyttade hit. Men hovstallet som institution grundades redan 1535 av Gustav Vasa. Men fram till 1893 så låg huvudstallet nere på Helgiansholmen. Alltså den här lilla ön som ligger mellan Operan och Kungliga slottet där vårt nuvarande riksdagshus ligger. Och Det var när det togs beslut om att bygga det gamla riksdagshuset som den dåvarande kungen, Oscar II, han ville ha riksdagen nära slottet. Så därför så rev man, tyvärr får man väl säga, de gamla stallarna 1893 och byggde den här och flyttade hit 1894. Och för er som har promenerat lite runt omkring så är det en ganska tidstypisk 1800-talsfasad med det här röda teglet. Och byggnaden ser ut ganska identiskt i original från utsidan. Däremot har ju mycket förändrats på insidan sedan 1894. På den tiden stod hästarna för alla typer av transporter för den kungliga familjen. Medan idag hästarna står för mer högtidliga tillfällen eller det här som vi kallar för de statsceremoniella korterna med häst och vagn. Den normala verksamheten, alltså vardagstransporterna, sköts av bilavdelningen. alltså med bil idag. Och vårt, nuvarande, eller vårt uppdrag har egentligen alltid varit att vara den kungliga familjens egen transportrörelse. Då från början med häst och vagn och idag som sagt med bil. Eh, och vi har en stor vagnkollektion här. Vi har landets största kollektion av 1800-tals paradvagnar. Och vi har kört fram en vagn här bakom mig. Eh, och det är en silverkalesch. Faktiskt vår nyaste vagn, om man nu kan prata om att 1901 är nytt. Men här är det lite nytt, faktiskt. Så är det här vår senast tillverkade paradvagn. Vi har ju såklart nyare vagnar att träna med hästarna. De här vagnarna kör vi inte till vardags, utan det här är bara vid våra korteger som vi använder de här vagnarna. Alla vagnar är mörka till färgen svart eller mörkblått. Det är en modetrend från 1800-talet som man dök upp då där man ansåg att svart var den mest exklusiva färgen. Och jag vet att ni kommer att besöka livruskammaren om en stund och se på några av våra äldre vagnar där. Och de kommer ni då att se att de är guldfärgade för de är hundra år äldre än vad våra vagnar och Den här då, det är ju en öppen en öppen sommarvagn, som man kabbar ner som vi säger så här, så det blir en helt öppen vagn. Det är en sidenklädsel i, som är ljus färg. Det är silverlyktor, silverdetaljer på navkapslar och på handtag. Och det är inte så att den kungliga familjen måste kliva upp eller hoppa upp utan naturligtvis så finns det en trappa på det här sättet som man kliver upp i vagnen. Och den här vagnen har använts då i samband med statsbesök och även alla kungliga bröllop har använts av den här vagnen. Då. Och vad är det då för typ av upp vi gör med hästarna idag? Ja, ett uppdrag nämnde jag lite. Det är ju de här bröllopskortegen som kanske har fått den mest uppmärksamhet. Men till vardags, eller om man nu säger till vardags, så är de högtidliga audienserna det är grundfundamentet i vår verksamhet. och Det är när vi kungen tar emot utländska sändebud i form av ambassadörer. Och det gör vi kontinuerligt året runt, ett vanligt år. När vi kör då alla nya ambassadörer mellan UD och slottet. Där de då får lämna in sitt kreditivbrev och formellt utses till ambassadör. Och det är ett bra tillfälle att få in nya hästar, nya kuskar i den här i lite mindre sammanhang. Som man sen är förberedd till att köra statsbesök. Man är förberedd att göra nationaldagskortege eller kanske ett kungligt bröllop, om det, som det nu har varit aktuellt tidigare. Eh, som ni ser på den här vagnen, så, för er som uppmärksammar, så finns det ingen kuskbock på vagnen. Utan eh, kusken sitter alltså på hästens rygg och kör. Och det kallar man för demongkörning, och är en teknik som togs fram på mitten på 1800-talet. För att ge, mer, ge, ge lite mer fokus på de som sitter i vagnen. För sätter man en kusk här på kuskbocken då tar ju den upp all fokus från de som sitter i vagnen. Så det kan man säga är en uppvisningsteknik som jag tror vi är helt ensamma om att göra i Sverige. Mig vetligen kör ingen annan på det här sättet. Om vi promenerar lite framåt då, så har vi ställt upp då, eh, två stycken selar och ni ser också att det finns en sadel här så man sitter alltså på vänster häst och kör och håller höger häst i höger hand. Och det är en tradition att man sitter upp på vänster sida så att det blir att man sitter på vänster häst också och kör. Även selarna har väldigt mycket silverdetaljer. Ni kommer ihåg att det var silver på vagnen och då är det silver på selan också. Så det är alltså vagnen som bestämmer vilken typ av sele vi ska använda. Det som är lite speciellt med hovstallet är att vi är inget museum utan vi är en arbetsplats som man visar upp för besökare. Och det betyder att vi renoverar våra saker för att de ska hålla för att vi ska kunna genomföra de här kortegerna på ett bra sätt. Och då samarbetar vi med en del externa aktörer i de här processen, bland annat med det brittiska hovstallet där vi har ett samarbete omkring våra paradselar. Så vi skickar ett antal selar när behov uppstår av renovering. Så att de håller ett bra skick så att vi kan genomföra våra korteger. Då ska vi alldeles strax förflytta oss ner till stallet och hälsa på de kungliga hästarna. Men först an, har vi fått in några frågor? så so far. Ja det har vi. Hur många hästar finns det här i stallet? 17. <laughs> 17 hästar. Ja. Och Jakob undrar också vilka kungahuset kan rida, vet du det? Ja, de, det beror på vad man tänker men alla i kungafamiljen rider. Eller kan rida så att säga. Då. Sen rider de lite olika mycket. Så kan man väl säga att det ser ut. Ja. Då, vi ska förflytta oss då ner till stallet. Så ni får hänga med mig ner så ska vi hälsa på de kungliga hästarna. Haka på er. Och vi har nu kommit ner i det ena av våra två stycken stallar. Och vi kallar det här för Norra stallet och här står de flesta av de kungliga hästarna. Här har vi 14 boxar med hästar. Och sen har vi ett till stall då bredvid oss där vi har ytterligare några hästar. Så totalt 17 hästar har vi. Alla hästarna är bruna till färgen. Och Det är mestadels för att det ska se snyggt ut framför spannen, att det ska se lite enhetligt ut. De är vallacker också. Det är kanske inte alla som vet vad en valllack är, men det är alltså en kastrerad hingst. Då tänker kanske någon att går det inte att köra med ett stov? Absolut, det gör det. Det är lite mer humör kvar kanske på ett stov. Så därav är det lite enklare för oss i den här verksamheten att använda sig av vallacker. Vi köper in en till två nya hästar varje år för att vi sen också ska kunna pensionera en till två hästar varje år så att man håller den här cykeln i stallet. Eh, och det är ju, anledningen till det, att, att det tar ju, de är att de ju är unga paradhästar när de kommer hit utan eh, hästarna har aldrig gått framför en vagn i, i de flesta fall. Så det Första stora uppdraget det är att köra in hästen, det vill säga att lära den att gå framför en vagn och lära sig dra vagnen. och Man kan aldrig riktigt säga att det går förrän man har prövat. Man kan anta, man kan gissa att en häst kommer att fungera och använda sig av sin erfarenhet. Men man kan inte veta, utan det, därför måste man prova. och Vi har hästarna av den anledningen en månad på prov så att vi ska kunna få ett litet hum om de här hästarna kan bli en bra hovstallshäst eller inte. Så, att säga. så Det är liksom dealen när vi kör in hästarna. Eller köper in hästarna. Jag kan följa med lite längre ner i stallet här. En annan sak som många frågar om när de kommer hit det är det här med hästarnas namn. Och att vi byter namn på hästen. De får alltså ett, tilltalsnamn, ett kungligt tilltalsnamn där den första bokstaven i fadershingsten är den första bokstaven i namnet. Som till exempel favorit här som vi står, som just nu har vänt bakdelen till. Så kan det bli med hästar ibland. Man kan aldrig riktigt säga att det går förrän man är där på plats. Eh, favorit är alltså efter hingsten Feliciano som eh, kanske några känner till tävlade upp till svårhoppning, internationell svårhoppning. och Det är alltså första bokstaven i faders, hingstens namn som blir det första bokstaven i namnet. och Favorit är en av mina hästar kan man säga, eller de hästarna som jag jobbar med dagligdags. Och favorit var en häst som hade lite svårt med att bli körhäst från början. Det tog ganska lång tid att köra in honom. Vi var nära att släppa eller ge upp faktiskt ett litet tag för att det kändes lite för svårt. Men till slut så går det. Oftast är det så när man är lite envis så börjar det fungera väl. Och idag så har favorit gått alla typer av korteger här på olika sätt. Både demong som vi pratar om inne i ridhuset men också vanlig körning som vi kör kanske mestadels under resten av året. Mm. Och jag brukar ha ett upplägg ungefär på en vecka att hästarna går tre dagar körning och tre dagar ridning. Så att det blir lite allsidig träning. Och det är viktigt att hästarna får den här fördelningen så att de får eh, få en så bra allsidig träning som möjligt. Ehm, och för er som är lite uppmärksamma på det här med namnbytet så favorit är favorit ett känt hästnamn som har funnits med i många generationer. Även Karl XI häst hette ju favorit som bekant. Ehm, och vi är sju stycken som jobbar här inne. I en vanlig dag ser det ut att vi börjar ungefär halv sju på morgonen och kör på fram till klockan 14. Någon stannar kvar lite längre för att ha det som vi kallar för vakten här i stallet. Och sen så, i samband med uppdrag och så vidare så, så kan det såklart bli förändrade tider för det. Och till det så har vi lite extra personal på helger och i samband med visningsverksamhet också som vi har normalt sett ganska mycket här. Dagligdags har vi guidade visningar och andra evenemang här under året som går. Nu kommer han fram, favorit. Ja, jag tänkte kolla, vi ska alldeles snart runda av den här sändningen härifrån, men har vi fått in några fler frågor? Ja, vi har mycket lämpligt när favorit stod här med, ja nu står han ju åt fel håll igen. Var tar allting som kommer ur hästarna vägen någonstans? Ja, jättebra fråga. Vi har ju ett samarbete med Kungliga Djurgårdsförvaltningen. Så att den, det som kommer ut från hästarna det körs till Kungliga Djurgården och används som gödselmaterial ute i parken där. Och jag har också en annan fråga från Monica. När hästarna blir gamla, hur får de pensionera sig så att säga? Ja, eh, det är ju såklart lite olika. Eh, vårt mål är att hästarna ska få eh, en pensionärstillvaro, kanske lite mindre utan krav så att säga. Utan vi brukar låna ut hästarna på foder. Eh, i, i, de sista åren. Men ibland så är det också så att hästarna har lite olika skador och annat så då får vi ta bort hästen. Så det är olika beroende från häst till häst. Mm. Mm. Och när vi pratar om djurgården, får hästarna gå i hage? Ja, det får de. De går i hage. Vi använder vår innegård här till hage. Så att hästarna går ut i hage dagligen. Och sen har vi också ett bete lite norr om stan, så hästarna går ute hela sommaren på ett väldigt stort bete. Så ja, det får de. Mm. Och när vi står framför favorit då, har du någon favorithäst? Ja, jag brukar säga att det är väl den hästen som man jobbar med till vardags. Det blir som favorit. En favorit för mig så just nu får man väl säga att det är favorit som är favorithäst då. Men det kan ändras uh, utefter den hästen som man jobbar, jobbar med. Och uh, behöver man någon särskild utbildning för att jobba med Ja, det behöver man. Och vi har lite olika, de flesta av oss som jobbar här, vi är ridlärare i botten. Det är väl den vanligaste vägen som man går, det vill säga att man utbildar sig som instruktör först och sen hamnar man här. Så var det i mitt fall till exempel. Mm. Ja och så har vi en till fråga här från Alicia om Nelson, hästen Nelson, finns den kvar här? <laughs> ja. Ja, ja, Nej han finns inte kvar, Nelson finns inte kvar. Men han finns, men inte här. Han har flyttat till ett annat ställe så att säga. Så att han finns kvar på det sättet, ja. ja. Och skulle det nu vara så att ni har mer frågor om hästarna så finns alla hästarna presenterade på vår webb, kungligaslotten.se. Nu är det faktiskt en fråga om dig. Mm. Varför har du gula handskar på dig? Ja, det korta svaret är att det är en tradition. Det ska vara gula handskar när man har visningar och man får ju säga att det här är en typ av visning. Men när man kör då ska det vara bruna handskar. Så det tar ganska lång tid att lära sig handskregler, alltså vilka handskar man ska ha vid olika tillfällen. Mm. Mm. Ja, och vi börjar bli snart dags att runda av härifrån hovstallet. Det finns såklart jättemycket frågor och ni kan fortsätta ställa frågor på vår webb. Håll koll på i sociala medier och våra sociala kanaler när vi kommer att öppna igen. Så fort vi får klartecken för det så kommer vi att öppna upp för visningar här året runt. Så nu är ni alla hjärtligt välkomna hit. Så med det så vill jag och Ann tacka för uppmärksamheten och önska er en fortsatt trevlig kulturnattskväll. Tack så mycket! Tack. thank <laughs> you